en värld så fylld av krig och barbari. Det är något som jag inte kan förstå, hur några herrar kan få hålla på. Det är makt och pengar som står på spel. Det är det som gör att allting blir så fel. Kan ingen få stopp på detta hysteri i en värld som vi lever i? Alla krig måste få ett slut och herrarna lära sig veta hut innan allt är för sent och förbi i denna värld som vi lever i. Det har aldrig funnits några som aldrig brytt sig någonsin om det som kallas för mänsklighet. De har funnits och de finns i evighet. Det finns barn som förstår mycket mer och med egna ögon de ser hur dessa herrar med hjälp av deras makt kan hålla på med förintelse och slakt. Alla krig måste få ett slut och herrarna lära sig veta ut innan allt är för sent och förbi i denna värld som vi lever i denna värld som vi lever i.